öppna lucka 2. De har varit lite kluriga. Jag tror att ni får hjälpa mig lite mer. Kör vi. Fråga, vad handlar den här musiken om? Oh, det kunde ju inte jag veta, så jag har hittat på något. Men nu har jag hittat musik där det står precis vad den handlar om. Nu ska ni få höra. För länge sedan i Ungern, då fanns det en liten flicka, hon var kanske 6 år eller sådär. Hon var snäll och hon var stark, men hon var rödhårig. Och på den tiden, då var inte det så vanligt och då var det lite konstigt. Så de andra barnen retade henne för det. Och nu ska ni få höra musik som heter Retas musik. Ni vet hur det låter. Var ledsen hur länge som helst. Dessutom så hade hon ett arbete att sköta. Det hade små barn på den tiden. De hjälpte till och vallade fåren eller getterna. Fastän hon bara var kanske 5-6 år. Och det skulle den här flickan göra. Och det var ju lite ensamt ibland att gå ut i skogen tillsammans med fåren eller getterna. Men då hade man med sig en flöjt. För då kunde hon sitta och spela på den när hon kände sig ensam. Och när hon spelade, då kom alla getter springande. Så här låter en flöjt från en fåraherde. Den här musiken. Han heter Béla Bartók. Hej så länge.